Då står vi här efter matchen Dalen-AIK. Seger i sadden med 7-6. Viktor Nystedt, Mattias Ljunggren, Jonathan Brodin. Stort grattis. Tack. Tack, tack. Vad säger vi om första perioden? Vi ska börja med den, Jonathan. Det sattes väl lite sån här känsla att vi var okej, men vi var inte riktigt bra. Fick gnata lite grann på dem om att vi tycker vi tjuvar lite grann i försvaret och försöker sno bollen istället för att spela rejält på kroppen. Och AIK är ju ganska intensiva i sitt spel, så att det gäller att vara på det på rätt sätt. Det tyckte jag satte lite standarden där, att vi var okej spelmässigt men inte riktigt så här pricken över i-et. Var matchbilden ungefär som du förväntade? Jo, att de skulle spela fysiskt och allt det där, absolut. Det var ju en bonus att de drog på sig så mycket utvisningar. Mm. Underläge med 2-1 efter första perioden. Mål av Johan Eriksson i powerplay. Vad tycker du om ert powerplay? Ja, det var bra idag med 3-4 försök. Det kändes lite under andra PP att det här det gick lite stå. Så vi var, känslan inför tredje var väl lite tveksam då. Men det var skönt när Junkan drömde dit den där. Andra målet också i powerplay. Var det så? Nej, 2-2 målet. 2-2 målet. Visst var det Johan som var i powerplay? Exakt. Precis, och så gör du ett i PP. 2-2. Ja, jag gick på ett lår i. Det var skönt. Ja. 3 mål idag? Ja, hade tur idag. När hände det senast? Det var Mullsjö borta. Visst har det hänt en gång tidigare? Ja, Mullsjö borta i höstas. Så torskade med 10-4, så att fick jag göra lite mål och vann då. Så det var ju roligt. Vad säger du om andra perioden? Böljande spel fram och tillbaka också? Ja, jag tycker väl att AIK tar över lite mer där. Vi är väl inte riktigt på där. Får göra några enkla mål på oss. Och på saker som vi har pratat om att de kommer göra också. Så att det var väl ingen positiv känsla efter andra, kan jag tycka. Mm. 4-5 efter 2 perioder. Sen så gör de 6-4 innan du kliver in i bilden, Viktor. Du gör en fantastiskt bra match idag, ska jag säga också. Är det en av dina bättre matcher? Ja, jag tycker att nu efter jul har jag faktiskt spelat väldigt mycket bättre än vad jag gjorde innan jul. Men jag tror att det är att jag tar lite mer initiativ uppåt och det brukar öppna ytor för andra och för mig. Mm. Ska du beskriva ditt 5-6 mål? Lite coast to coast? Okej. Ketil gör ju en fantastisk dropp mellan benen när han har kanibjörnen i ryggen. Så att, och sen tar jag den och så sen då tänker jag, ja men det är ju klassiskt att man byter i sånt där läge. Men då ser jag att, då saktar jag in, så ser jag att de två sjunker ut lite grann så. Då går jag för, och så sen då när jag är emellan så ser jag att backen väljer att tänka bort Johan istället för att gå på mig, och då får jag ganska mycket tid. Men att den sitter där den sitter, det är nog bara en tillfällighet och massa tur. Ödmjuk. Är det? Ibland. En blandning av det, ska jag säga. Där. Bra förklaring. Ja, tack. Det kändes som ett ganska viktigt mål. De har 4-6, sen gör ni 5-6 målet en och en halv minut efter på en jäkla energi. Det var superviktigt. Men det kändes lite grann som att döda 5-3 var ju en liten vågbrytare för våran del också. Där var det mycket energi och Henke och många kom in och gör en jätteinsats i boxplay. Men det var viktigt. Ja, skulle säga en och en halv minut i 3-5. Men sen kändes det, även fast de gjorde det där målet och de fick en kontring. Men rent när vi klev högre på dem så kändes det bättre. Och där kändes det som att vi fick lite hugg på dem. Och det kändes ändå som att det här kommer vi att skapa några chanser. Sen är det ju en fantastisk prestation till 6-5. Och det är skönt att 6-6 ändå kommer så pass tidigt som det gör. Sen tar AIK timen 13-25. Vad pratar ni om i timen? Nej, men det var ju att köra på. Framförallt i höga försvaret då. Det var det vi pratade om. Mm. För 28 sekunder senare tror jag det är, så gör du 6-6, Mattias. Mm. Ska du beskriva det målet? Ja, Urban Karlsson ropar i byte. Tydligen i 3 minuter ungefär, men jag väljer att stå kvar och tåka och sitta ju diagonaler över. Jag skjuter på första stolpen. Jag tycker om man tjuvar lite där, så att jag la en strumprullare där, så det var skönt. Viktigt att få behålla 6-6 efter ordinarie speltid. Det kändes som att vi var ganska nöjda med det efter tre perioder. När vi kände att tiden drog iväg, så när vi tog timeouten där, då kände vi att vi har bra kontroll, håll bollen. Vi trodde att de skulle pressa hjärnet då och verkligen ville ha 3 poäng. Tänkt att då blir perfekt och kontrar vi på dem. Mm. Men när de inte gjorde det så var det naturligt att hålla i. Mm. Sen 23 sekunder in i sadden så kommer tredje målet. Ja. Ja, jag slår ju först en dålig pass till Tokos på mitt plan. Som det blir lite 50-50 situation med AIK-backen där. Så att jag blir lite arg och springer och hämtar bollen igen och slår ner till Tokos. Och så fullföljer jag på mål bara och lyckas slå en bra passning. Det var tombus, det var skönt. Ja.
härlig energi efter målet. Ja, jo, men det var. Kyssa klubbmärket. Ja, men det är klart. Jag blev lite hånad av, vet du, Maimon, deras tränare i första perioden, att jag inte, att jag var sämst ungefär, så att nu är det ju 3 mål på dem, så då fick han se det. Ja. Sådär. Vad skönt. Härligt. Mm. 8 poäng nu till AIK. 9 poäng kvar att spela om, va? 3 omgångar kvar. Ja, det stämmer, va. Så ett ben i utspelet i alla fall. Vi ska dit med 2. Ja, men det kliar ju lite igen när man tar timeout med 2 minuter kvar och känner att nu håller vi i bollen och ja, agerar lite på det då. Men ja, vi får se. Det kändes ändå som att beslutet vi tog nu var det absolut bästa, och när vi fick poängen i sadden då var det klockrent för oss. Men vi får jobba på. Vi väntar Falun borta på onsdag. Eller? Ja, ställer det stämmer. Hur går tankarna inför den matchen? Ja, det ska bli väldigt kul. Förra året så vann vi med 7-5 och det var roligt att spela då, så jag hoppas att det blir roligt att spela på onsdag också. Det är ganska bra statistik på Falun, va? Så. Det är alltid tuffa matcher och det avgörs ju ofta med små marginaler och ganska sent i matcherna, så att ja, vi får hoppas att vi kan fortsätta ha det efter onsdag också. Mm. Vad blir viktigt mot Falun, Mattias? Nej, det är vårt definitiva spel som alltid sätter det, så kommer vi få spelvärningar och där är vi bra. Så att det blir speciellt mot lag som Falun som är så bra i spelet med boll. Så att det blir bra för oss. Samma offervilja som Henke Sjöström med 3-5. Det gör ju hela laget ett jättejobb, men alltså när man ser hur många skottäck han har, det är 3-5-spelet, det är ju helt enormt. Ja, vad härligt. Då det. Stort grattis till 2 poäng och lycka till mot Falun. Tack. Tack så mycket.